Wow, excavator. Wee woo, wee woo. Oh, oi, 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 oi. Wow. Wow, it is an cat excavator. Beep, boop, beep, boop, beep. Beep, boop, beep, boop. Oh, آب داری؟ آب بذار توش. آب از کجا بیاریم؟ Arvin. Så Arvin, titta, titta, kom, titta, titta. Ta den och du gör det så, titta. Så, upp, ner. Upp, ner. Titta, och sen... Wow. باز نمیشه؟ اینجوری تا سو تا ویچ نیده نفس Din är fast, Arvin. Din är fast. Din är fast. Får jag titta på mig? Får jag titta, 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 titta. Titta, Arvin, titta, titta. Titta hit, titta. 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 Här, här var en cykel. Cykel. Sitt på den, sitt på den. Cykel. Säg cykel.